Sen så fick de panik igen och bara skulle packa ihop sina saker och snabbt flytta därifrån. Varför fick de panik? Jag vet inte. Altså, de fant ikke fred noen sted. De følte seg ikke trygge noe sted. Og selv om man ikke sier så mye, så måtte de jentene føle denne frykten, fordi helt ut i fingertuppa. Vi har ikke sett mennesker som har vært så ekstremt redde. Det var på gränsen till ett hysteri. Tove Smådal ser att varken Caroline eller Anna längre kan hantera den ständiga flykten. Så till slut får alla 5 flytta hem till henne. Nu har Tove Smådal också använt sina kontakter inom polis- och rättsväsende. Vi hade ju politibeskyttelse i mitt hem. Fick ni polisen i Norge att tro på den här historien? Det har jag aldrig spurt politiet om. Medan Bellas vänner är ute och försöker få igång en process mot det svenska pedofilnätverket går veckorna och Caroline börjar förlora hoppet. I dagboken skriver hon: "Det var länge sedan jag tänkte så här mycket på döden. Döden finns i mina tankar nästan hela tiden." Caroline hade det inte bra. Väldigt ofta så satt Caroline på gulvet. Sammenkrøpet som en liten hund. Och hur deprimerad hon var, det spurte jag aldrig Caroline om, men hon var ofta väldigt lei seg. Det såg jag, och hon försvann liksom in i sig själv när hon satt på gulvet. Jag ville bara dö. Slippa allting. Jag kommer ihåg att jag skrev avskedsbrev till alla mina släktingar hemma. Att de skulle få reda på hur det egentligen hade varit. Tove Smådal känner att hon börjar förlora kontrollen över situationen. Och hon ringer till kvinnan på departementet i Sverige för att få hjälp. Ja. Vid ett par anledningar så tog jag kontakt med den person som tog kontakt med mig och sa att detta går inte bra. Jag sa att en av jentorna ville hem, men att hon fick inte lov. Och vad sa hon då? Nej, jag prövade ju att uppfordra den personen i departementet att ringa till och säga att nu måste de göra som jag sa. Men de ville fortsatt inte, de ville ju ha kontroll på situationen till hela tiden. Carolines reaktioner på situationen får inte Bellas vänner att backa på något sätt. Tvärtom svarar de med hårdare kontroll. Caroline skriver: "Alla andra bestämmer över mig." Jag vill inte vara med dem längre. Jag orkar inte med det. Men jag fick aldrig själv. De jagade mig när jag sprang ut. De satte ju då alla dessa gränserna hela tiden. På när de skulle upp och när de skulle sova, och att de inte fick lov att ringa någon. Och det var ju det de fruktade mest, att dessa jentorna skulle gå och ringa. Varje kväll måste Tove Smådal hjälpa Bellas vänner att gömma alla mobiltelefoner så att inte Anna eller Caroline ska kunna gå upp på natten och ringa i smyg. När Caroline till slut får lov att ringa ett samtal hem ser de till att hon inte kan be om hjälp att komma därifrån. Och jag fick ringa en gång. Då satt de bredvid mig och sa vad jag skulle säga. Då skulle jag säga att liksom allting var bra, att jag fortfarande var med på lägret och ja, att jag mådde bra. Gjorde du som de sa? Ja. Jag ville inget hellre än att bara skrika liksom, hjälp mig. Nu har flykten pågått i mer än 2 veckor och Bellas vänner är på väg till ett nytt gömställe. Tove Smådal lyckas mot löfte om att fortsätta gömma Caroline övertyga jourtjejerna om att lämna kvar henne. Och när Bellas vänner åkt blir det också möjligt för Caroline att få sin vilja igenom. Tove Smådal kör hem henne till Sverige. Och hon blev ju bara så glad.
Så när jag kom tillbaka till Bornholm så satt jag och gråt hela kväll. Det borde varit stoppat för de kom till Norge. Och jag borde ha stoppat det själv. Så jag tar meget stark självkritik för att jag inte gick in och stoppade det själv på ett mycket tidigare tidspunkt. Jag trodde på historien till att börja med. Som man ska. Men i eftertid kanske jag inte hade stoppat det de första dagarna, men efterhvert så borde jag bara stoppat det. Och sagt att nu är det nog. Idag har Caroline svårt att förstå att ingen på allvar ifrågasatte den hotbild Bellas vänner målade upp. Men flera kvinnor som arbetat på kvinnojourer säger att de inte är förvånade över att det kan gå så långt som i hennes fall. Det är inte regel, det är jag helt säker på, inom kvinnojoursrörelsen. Men det är klart att det kan hända. Och det kan vara av olika grader. Det här var ju det grövsta. Men det är ingenting som förvånar mig alls. Inte alls. Lena Widding Hedin menar att alla berättelser som bekräftar att män är förövare och kvinnor offer tas emot okritiskt inom rörelsen. Faran är att även historier om osannolika övergrepp betraktas som sanningar och att myter sprids av jourkvinnor som slutat tänka kritiskt. Fundamentalister som inte tänker efter och inte väger å ena och andra sidan argument mot varandra utan har en övertygelse och den kör de ut stenhårt. Och sen då så kan man också piska upp stämningar som kan vara tämligen farliga, som det här exemplet då. De jourkvinnor Bellas vänner kom i kontakt med under flykten ifrågasatte aldrig ledarnas historia. I alla fall inte tillräckligt för att ingripa. Just då så reagerade jag inte på det så mycket för jag mådde så dåligt själv. Så jag kunde inte reflektera till det. Men nu i efterhand så tycker man att någon borde frågat hur det var eller hur det kom sig att man var där. Och, ja. Feministiska systrar, kvinnor, tjejer och övriga. I 20 år. Caroline gjorde en polisanmälan som inte ledde till mer än en nedlagd förundersökning. Men ROX vet att Caroline anser att hon behandlades mycket illa av en av deras jourer. Ändå såg man på ROX ingen anledning att ta kontakt med henne. Istället försvarar ROX ordförande Bellas vänner. Nej, men jag utgår väl ifrån att det har funnits ett hot, annars så skulle de ju inte ha stuckit därifrån. Men hur kan du utgå från det när tjejen själv säger att det inte fanns något hot och att hon inte hade varit utsatt för det här? Ja, men det fanns ju tydligen någon grupp kring henne. Du får kontakta och diskutera med Bellas vänner. Men du utgår på allvar ifrån att det ändå kan ha funnits ett hot även om hon själv sa att det inte fanns? Ja, jag tycker det låter väldigt märkligt om man sitter och bara kommer på själv någon sån här bedömning att nu tar vi och flyr här för att det skulle vara någon trevlig tripp. Det tror jag inte. Så tror jag inte. Utan det är klart att det måste ha förekommit hot någonstans för att de ändå har tagit det här beslutet och sticker. Så du tror på den här historien om att satanistiska nätverk hotade de här tjejerna och att de måste fly? Det kan jag tro på. Uppenbarligen anser ROX ordförande att Bellas vänner kan ha gjort rätt bedömning oavsett Carolines uppfattning. Och det här hänger ihop med en generell syn på den utsatta kvinnan, menar Lena Widding Hedin. På den jour där hon arbetade reagerade hon ofta på bemötandet av den hjälpsökande kvinnan. Problemet uppstod i att hon ville inte lyssna på vad de sa till henne om hur hennes situation var.